princip nu då i södra mellanplan. Så det här Det mullrar och skakar i marken i Stockholm. Vad är det som händer under dina fötter? Och hur bygger man tunnelbana mitt i en storstad? I den här serien får du följa med på en lång resa mot kortare restider och nya resvägar genom Stockholm. Jag åker liksom ett riktigt bumpy ride. Det känns som jättelänge sedan på ett sätt, men också inte speciellt länge sedan. Här vid Gullmarsplan har det hänt en hel del sedan vi var här senast. Bergkvaliteten där, det har varit lite som grillkol i princip. Det har varit jättelöst. Så det har inte gått att borra, utan det har bara runnit ut massa berg. Det är väldigt högt, det är 15 meter högt där ungefär. Om Angelica tyckte att det var stort då, ja då är det ändå ingenting mot hur det ser ut idag. 70 meter under dagens Gullmarsplan finns det nu ett helt system av tunnlar. Nej, men nu är vi ungefär där vi var senast vi filmade. Där vi hade den här grillkolen. Ja. Så att nu har vi ju kommit en ganska bra bit förbi. Jag tänker att vi kan fortsätta gå. Så här är vi ju nu då i plattformsrummet. Så här håller man ju på då, lastar ut för fullt bergmassor. Så här är vi ju i princip nu då i södra mellanplan. Så det här i andra änden där, det är ju där då tågen kommer fortsätta mot slakthusområdet och vidare mot Sockerplan. Så man ser toppen på tunnelspårtunnlarna härifrån. Och nu är det bara runt 40 meter berg kvar som ska sprängas ut. Men här måste man frysa ner berget innan man kan fortsätta att spränga. Det är ungefär lika komplicerat som det låter. Och vi återkommer till det lite senare. Att bygga tunnlar mitt i stan är ofta komplicerat. Och att dessutom göra det precis vid ett sjukhus, ja det gör det hela ännu svårare. Johan och Cornelia har regelbundna möten med Karolinska sjukhuset för att se till att bygget inte stör verksamheten mer än nödvändigt. Hur har det fungerat nu senaste tiden? Nej, det funkar riktigt bra nu på slutet. Idag träffade vi Rickard som är Karolinskas representant. Och vi har väl diskuterat lite statusuppdatering och om vi har fått höra någonting från, eller om han har hört någonting från verksamheterna i byggnaden. Vi har haft någon incident som dök upp här. Det var väl folk som just har varit lite mer engagerade i tunnelbaneprojektet som hade reagerat på en kraftig sprängning. Men den var väl runt 17:45 tror jag, så det är egentligen... Ja, precis. Det var precis i de sprängtider vi har lovat att vi ska hålla. Då. Vi närmar oss ett avstånd till den här byggnaden där man kommer känna av sprängningarna mer än vad man har gjort. Så att man mer informerar att ni kommer känna det mer, men ni behöver inte vara oroliga för er utrustning eller byggnaden. På ett sjukhus finns det gott om känslig utrustning. Och Johans jobb är att ha koll på sprängningar och vibrationer så att utrustningen inte påverkas. Och sen så har vi alltid tryggheten i att vi mäter rörelser och ljud i verksamheter så att vi faktiskt kan kontrollera det mellan vad vår entreprenör gör under mark och vad som händer här uppe på sjukhuset. Första kontakterna hade jag redan 2014-15. Då pågick fortfarande arbetet eller bygget av Nya Karolinska. Och det var diskussioner om hur känsligt kan det bli när tunnelbanearbetet sen ska börja. Och ingenting ville vi ju ska stanna upp. Utan tunnelbanan måste ju fram och lika mycket vården, sjukhuset måste ju också fram. Så att det var egentligen hur hittar vi samarbetet på bästa möjliga sätt. Vi känner en stor trygghet nu i det arbetet så som det har framskridit. Ovan jordsprängningarna och det, hur ser det ut? Ska vi gå ut och titta på det kanske? Vi kanske ska gå och titta på det. Bara ett stenkast från sjukhuset ska akustikerna Mortesa och Patrik göra en bullermätning precis vid en tunnelmynning. Ja, men det är viktigt att mäta för att innan vi börjar bygga så gör man alltid en prognos för att kolla vad har vi för arbetsmoment, kommer vi påverka omgivningen? Och buller är någonting som kan störa väldigt många människor. Så att nu mäter vi för att kolla att det faktiskt följs det vi har sagt. Fläktarna som vädrar tunneln ger en del buller och det har man försökt dämpa.
Det vi har gjort är egentligen att vi har placerat fläktarna. De har ju ljuddämpare, men för att dämpa dem ytterligare så har vi placerat dem inuti containrar med invändig isolering. Och i princip täppt till runt om för att få ner bullernivån. När man står här så tycker jag i alla fall att det är tuben som dominerar fortfarande. Vi har mätt på lite olika punkter här för att kunna göra en bättre bedömning och analys i efterhand av bullret. Och det här kommer vi då gå in och analysera sen. Skulle det vara ett problem så kan en åtgärd vara att till exempel sänka varvet på fläkten. För det är väldigt effektivt att sänka ljudnivån också. Tillbaka till Gullmarsplan och frysningen. För en del av den blivande spårtunneln här har förlöst berg för att man ska kunna borra och spränga som vanligt. Här har vi väldigt låg bergtäckning, vilket gör att vi kommer behöva frysa berget och bottenmoränen för att sedan kunna spränga oss igenom och bygga en lining och ta oss förbi. Så här ser man ju då den övre delen, den rosa liksom halvcirkeln där. Det är ju då spårtunnelns övre del. Och här håller man då på och borrar de här frysrören. Att frysa ner berget är en väldigt ovanlig metod för att förstärka berget medan man bygger. Först borras långa hål runt hela den blivande tunneln. Rören fylls med ett kylmedel som med hjälp av ett kylaggregat sänker temperaturen till minst -5 grader. Efter några månader har hela berget runt tunneln nått rätt temperatur och man kan börja spränga, men försiktigt med extra små sprängsalvor. Sen förstärks tunneln med sprutbetong och en permanent gjutenförstärkning, en så kallad betonglining. Efter flera månader av sprängning och betongförstärkning är tunneln klar och kylaggregatet kan stängas av. 70 meter upp pågår arbetet med att spränga ut ett väldigt stort hål. Länken mellan dagens Gullmarsplan och den nya plattformen där nere. Nu är vi i biljetthallsnivå. Det här är gamla SS Center som vi har rivit i en tidigare entreprenad. Och här håller vi då just på med att spränga ut hisschaktet. Så det är här man i framtiden då kommer kliva av hissen och sen kunna byta till grön linje. Det blir många stora hål när man bygger tunnelbana. Och långt där nere, precis intill sjukhuset, kommer biljetthallen att ligga så småningom. Delvis så har vi ju haft en förmån av att vi inte har bostadshus jättenära Karolinska. Vilket har gjort att vi har också kunnat göra vissa arbeten nattetid istället. Så att vi på något sätt ger en lättnad just kring buller, då, stomljud. Och så har vi skapat en sprängfri lucka egentligen under kontorstid. Och även om det är jobbigt nu med allt som låter och vibrerar så kommer det att bli bra sen. För både patienterna och för alla som jobbar på sjukhuset. Ja, men det blir ju fantastiskt bra. Så precis bakom mig i den entréhallen så blir ju uppgången från tunnelbanan. Vi hade ju önskat att den fanns när sjukhuset invigdes, men nu får vi den 10 år senare och det blir fantastiskt bra. Så att det är ju jättebra för sjukhuset, för området och för regionen. Ja, men vi har jobbat med detaljer, det är att vara säkra på att de vibrationer vi får inte skadar vår utrustning när vi håller på med avancerad behandling. Det har kanske varit ett av de allra viktigaste. Sen buller är olägenheter, ofta kortvariga i sprängningar som går ut här. Tjena Patrik. Tja, har du börjat kolla på mätningarna? Yes, jag tog upp våra inspelningar. Och det har skett en del salvor. Akustikerna Patrik och Mortesa lyssnar på mätningar som de har gjort den senaste tiden. Det är både sprängningar och annat ljudligt. Och det verkar som att bullerdämpningen runt fläktarna gjorde susen. Det vi har sett efter analysen då på vår eget hörselintryck då på plats där, så har det verkligen fått bra effekt. Så det blir ju riktigt bra. Nu har det gått några månader. Berget är helt djupfryst. Ser du den vita frosten uppe i tunneltaket? Nu börjar jobbet med att långsamt spränga sig fram genom det frysta berget. Och när det väl är klart, ja då är alla tunnlar vid Gullmarsplan klara. Och det börjar bli dags för nästa steg. Att göra bergtunnlarna till tunnelbana. Och mer om hur det går till, det kommer vi att berätta längre fram i den här serien. Följ oss gärna i sociala medier.
Och på nyatunnelbanan.se hittar du alltid den senaste informationen om allt det där som händer under dina fötter.